Hur många minuter är 0,75 timmar? Om man tittar på, hoppas att ni blir inte störd med det ljudet som jag hör nu utanför. 75 timmar, så 0,75 timmar, det är 75, inte 77. 75. Det är samma sak som säga 75 hundradelar. Och det är, om man tar 25 där och det tar man 25 där, så har vi 3 fjärdedelar. Det är samma sak som 3 fjärdedelar. Det vill säga en fjärdedel av 60. Är det 60 minuter på en timme, så har vi 15 minuter. Har vi 3 fjärdedelar betyder 15 multiplicerat med 3. Då har vi 45 minuter.